välkomna till en video med mig, Olle Öberg, och idag spelar vi Mafia 2. Jag har fixat till sommar för att jag ville ha det. Ja, jag ska sänka lite, jag ska bara så. Så där spelar vi här. Om vi kan nå 50 subscribers kommer jag bli jätteglad. Fast om vi inte når det kommer jag sluta lägga upp det. Jag är allvarlig. Nej, jag har ingen vapen. Vad är den där polisen? Är det där en polis? Vad är det här? Jaha, det är från trädet. Jag vill komma in. Pang. Det var ju nice väldigt ganska. Fast jag tänkte fixa något niceare. Okej, jag ser mycket pengar. 0 spänn. Hotdog. Fresh hot dogs, better than yesterday. Fresh hot dogs, better than yesterday. Fresh hot dogs, better than yesterday. Okej, vi får nog gå till jobb och fixa pengar först. Sen ska vi bara åka till min nya lägenhet. Sen kan vi gå och köpa korv. Stopp. Och sen kommer det komma en video när jag åker ner till Willys idag. Det kommer bli nice. Den kommer typ komma upp. Det kommer komma upp snart. Nu ska vi, då här vi började så sprang vi det här hållet. Jag kan inte köpa något, ni sa hej då. Jag ser jag bara kollat på Quailbop, tror jag lite. Excuse me lady, I gotta get in. Jag ska bara kicka upp dörren och slå. Buzz off, mister. What? Buzz off? Det är ett mission som heter Buzz off. Vito, hey, you break out of jail? Ska vi bara hoppa över kattscenen. We'll take my car and go meet your new landlord. Do the driving so you can get back into the swing of things. Just hope you didn't forget how to drive while you was in the cab. Hey, what are you worried about? It's like riding a bicycle. Sure, but when you smack up your bicycle, it don't cost a fortune to fix the friggin' thing. All right, I get it. Like an old lady. Yeah, I sure as hell You hope can't so. tell me. And if you ain't noticed, cars are a lot different since you went away. You'll see. Your new place is just down the street, right near the boardwalk. You're gonna love it. Ska vi ha den kameran? Damn, it's good Ska to vi ha have you. den här? I done pretty good while you was locked up. But now that you're out, Va? this guy's Jag the satte den waypoint. You seen Henry lately? Nah, not for a few years now. He really felt bad about what happened, you know. So what you been up to? We couldn't really talk about it much when you were visiting. Well, after the shit Clemente and that little asshole Luca tried to pull on us, I got hooked up with the Falcone family and I started working for them. Really? Yeah, you'll see tonight. I told you, I got a nice surprise for you. Don't bother asking, because I ain't gonna tell you. Oh, boy. Don't worry. I've been planning this for weeks. That's what I'm afraid of. Han är rädd för att han har planerat det där i veckor.
kör bara i 40. Det var i alla fall Nässjö. Då får man köra 60 typ på de här. Jag ska bara klä mig på ryggen. Sen kommer det komma också en visare hemma. Just min nya lägenhet. Ska jag åka till nya lägenheten? All right, this is close enough. Park here. Go check the place out. It's on the top floor. I already paid the first month's rent for you. And hey, the entrance to your garage is on that side street over there. Thanks, Joe. I appreciate it. Hey, and about tonight, we're going to a real classy joint. So buy yourself a nice suit. They won't let you in this place look like an ex-con. My kind of place. Check out the apartment. Ska jag hela vägen upp. Oops. Okay, here we are. I'm sure you'll find it to your liking. I live in a similar apartment myself. As you can see, it even comes with a telephone at no extra charge. And here's the bathroom, clean and modern, with all the hot water you can ever want. And here is the master bedroom. And there is the master's bed. It's comfy, with room enough for two, maybe three. And it doesn't squeak. Always a plus in my book. I sure hope you like your new What apartment, apartment, sir. sir? If you have any questions, feel free to ask. Just one question. When are you leaving? Now, if you'll pardon me, I have to go and check out another client. Goodbye Goodbye now. now. See you. Dressed into a suit. Nej. Alltså den nice bil som jag körde innan. Den bilen jag körde innan, den kändes nice. Det är inte en sån bil. Det är inte en sån där bil. Det är inte en sån här heller. Det var en mer nice bil. Nej. Jag skulle ha kollat märket. Blowout. Sale. Länge spelat in. 8 minuter. Jag tycker nog att vi ska avbryta snart. Pang! Kommer jag hit med omöjligt. Ska jag hoppa över här? Nej, vi får väl ta och avbryta där. Ska jag bara byta till facecam. Ja, vi får ta och avbryta där, men vi syns i nästa video. Hindi, säg det med. Kan inte bra. Men vi syns i nästa video. Hej då.